det här med svininfluensan? Är man inte trött på det jävla tjatet nu? Så här, och att det är inte ens, vad är det så farligt? Man är så här, man svettas och man har ont i huvudet och man har feber. Så mår jag varje söndag. Jag behöver inte prata ut om det. Men alltså också det här vaccinet. Jag måste fråga, hur många här har tagit eller tänker ta det? En applåd nu. Och hur många av er tänker skita i att ta vaccinet? Jag är beredd att säga att jag håller med er. Alltså jag vet inte, jag är ingen läkare. Men jag vet inte om jag skulle kalla det vaccin. Om effekterna av att man har tagit det blir att man tappar talförmågan och börjar göra ofrivilliga moonwalks. Så bara, om du tar det här vaccinet, kan du också bli en blandning av Ozzy Osbourne och Michael Jackson? Det är inget svårt val, eller hur? Klart man ska ta det. Svårt val, det är ju såna här grejer man sitter med polare på väg till något gig i en bil och leker pest eller kolera och är så här, ja, du får välja på att få kuken avhuggen med en osthyvel eller ha samma frisyr som Rickard Sjöberg resten av livet. Det är ett svårt val. Eller få hiv eller få Måns Möllers tänder. Den typen av svåra val.